stormöte ikväll. Taggar man till på ett annorlunda sätt när det är match mot Leksand? Ofta brukar det vara att det kanske blir mer publik och så här. Och när man väl är där ute så känns det väl stämningen lite bättre liksom när det är mycket folk. Men nej, detta är en vanlig match. Det är 3 pinnar vi spelar om och det är bra lag vi möter. Så att ja, vi kommer att vara taggade ikväll. Ikväll kommer även Pekkas tröja hissas upp i taket. Är det sugen på att bli upphissad du också? Jo, det är klart. Någon gång i framtiden kanske? Ja, precis. Det är klart. Det är väldigt stort och det är klart att det skulle vara en dröm.